Men tack. Är det Marguerite som är här? Väldigt högt bord för dessa låga stolar. Okej. Det är fortfarande lite lågt. Det syns bara, du bara totaldäckade. Det känns att det är lite märkligt. När vi gick in här. För du kändes lite piggen när vi gick upp för trappen. Ja. Ja, och så bara... Så kom jag in då. Total. Så jag kände liksom att det är någon där inne som är trött på att det alltid är ett hus. Okej. Springer omkring eller liksom. Jag har liksom fått ont över ögonen, jag får ont i nacken. Speciellt här på vänster. Okej. Okay. Jag försökte få vems energi det kan vara som jag... Ja. Tack! Nu blinkar den verkligen rött. Gjorde du det? Ja. Härligt. Perfekt. Först knäppte det där vid toaletten någonstans. Okej. Okay. Och sen blinkar hela sidan rött på nallen. Oj, fick vi kontakt här på den. Välkommen. Precis när du sa ljud så bara boom. Okay. Användbar, sa han det. Gud, alltså jag är så svettig. Så blöt. Välkommen, Marianne och Nina här. Har du sett den fina nallen som sitter i sängen? Om du går fram till den så kommer den att både blinka i fina färger och låta. Kan du göra det en gång till? Ytor. Tack så mycket. Jag heter Marianne, vem är du? Tack, vad tydligt du pratar. Kan du gå fram till nallen och få den att låta som sitter i sängen?
Bra, tack så mycket. Om du tar på andra sidan nallen så kommer en annan färg att blinka. Kan du göra det? Kan vara. Men den ska vara på flygplatsen. Ja, jag hann inte sätta det, tror jag. Kan du gå fram till nallen och få den att blinka rött igen? Har du sett vilken fin nalle som sitter där? Kan du gå fram och röra nallen så kommer den att låta och lysa rött. Tack. Vad tydligt och bra du pratar. Om vi har någon med oss här, kan ni gå fram och ta på nallen. Tack. Har vi en kvinna med oss? Ta på nallen. Är det mannen som är här? Kan du ta på nallen? Tack så mycket. Hallå. Hej, hej. Hej. Tack för det. Jag fick inte dörren upp när vi stängde. Det kändes faktiskt som det var någon som öppnade dörren. Den har stått stilla hela tiden när jag stängde. Har vi någon mer med oss här inne nu? Välkommen att ta på nallen. Här hänger vi. Får du någon känsla, Nina? Någon feeling och kan få någon som... Det känns som om det är en man som, den där dörren gick ju upp, blåste upp eller att han inte råkade trycka till, men det kändes som att han går här nu emellan. Okej. Okay. Och det känns ungefär så där, ja men nu godnatt. På båda samtidigt. Och så nu är det bra, nu är det färdigt, alltså nu känner jag som en färdighet här. Ja. Jag har verkligen den känslan. Mm. Slottet ska stängas snart. Temperatur så. Ja, det lät så. Det är varmt. Det är jättevarmt, det håller vi med om. Temperatur. Ja, att han stapplar runt här. Inte runt, utan han har ett stråk därifrån. Och hit. Och så jag har mörka kläder. Och så han är bestämd så går han liksom med armarna bakom ryggen. Så. Mm. Okej. Muttrar lite sådär. Så. Lite irriterad eller? Ja. Eller besvärad kanske? Men lite besvärad. Jag tror att han var så... Alltså, tack. Att han var så som person. Alltså, okej. Han var lite sådär butter. Ja. Och frågan är ju... Jag tror inte att han tillhör slottet. Mm-hmm. Tror jag inte. Okej. Jag tror han har liksom... kommit hit. Med någon? Ja, fan vilken konstigt jobb ändå. Jag sitter och håller mig så här. Jag ser det. Ungefär som om
Han vill vara kvar här. Det är inte hans ställe. Men okay. Han vill gärna hänga kvar här. Men han vill också ha... Han vill även ha liksom ordning och reda. Och tycker att det är lite för lite. Kanske den känslan jag fick när jag satt där borta. Maximalt. Ja. Att jag känner att det är någon som är lite irriterad. Tycker att det är jobbigt när det är ett jäkla öppet hus. Där alla springer in ut. Mm. Och så går den fram och tillbaka. Ja, för det blir inte lugn och ro förrän 10:30. Nej, men precis. Nej, men då så vet de att ja, då är det lugnt en stund. Och sen så är det öppnas det upp igen. Mm. Ja. Jag fick det så här. Ja. Så han seder eller kläder? Ja, kläder. Jag har ställt in en rempodd. I garderoben? I garderoben. Eller utan precis utanför. När vi har gjort det så lovar vi att vi ska gå härifrån. Nu känner jag att det är någon på min vänstra sida. Nu är de på väg till nallen. Nu måste vi ta nallen. Ja, är det uppmappning på Nina? Ska vi se om vi får någon uppmappning? Gå till nallen. Någonting. Om du inte vill ta på nallen så kan du ta på de två K2-mätarna som ligger i sängen också. De kommer ändra färg när du går närmare. Gud, man skulle behöva sitta utan kläder. Eller hur? Är det någon som vågar gå och ta på nallen det sista vi gör nu innan vi åker ifrån? Så lovar vi ska lämna stället om du tar på nallen. Ungefär som när den där dörren flög upp så försvann liksom den här... Att om jag stänger den dörren kommer den att börja låta. Tror du? Ja. Prova. Ja, jag gör det. Ja, för du ser piggare ut nu. Jag är nästan säker på det. Ja, jag är nästan säker på det. Ja. Att det skulle ske. Nu kommer jag bara stänga till den här en gång till. Så kommer den att börja igen. Testar vi den. Så, nu har jag stängt den. Nu är vi ensamma här. Nu kan du gå på nallen. Nu kan du röra på den. Ta lite kraft nu så tar du det sista du gör på nallen. Är det någon som har bott här i huset som är här med oss? Rör nallen då. Tack. Var det bättre när jag stängde dörren? Det är lite tystare och lugnare. Det är jobbigt när de håller på och stör där ute. Ja, det var mycket. Jag tror att de ska gå på toaletten där. Tror du? Ja. Jag tänker om man filmar med lite ljus för att se om vi fångar någon orb kanske. Men du, vad var det jag använde mig av då? När jag tittade på Tyson, jag har fått så mycket orben. Varför man kan ha den här ghost? Ja, att den lyser så var precis. Jag får med att jag använder den här appen. Alltså som uppmappar? Ja. Ja. Ghost Tube är det den eller? Yes. Men man måste ha en bild då.
Perfekt. Tack. Perfekt. Och du är säker på att jag filmar nu? Ja, det ska du göra när den snurrar runt här. Gjorde du på min i alla fall. Ja, bra. Rör han allan en gång till. Jag vet att vi har tjatat nu. Där. Ser fler stycken som är.